Nomad. Substantiv. Person som tillhör ett icke-bofast boskapsskötande folk. Nomadfolk. Nomadliv. Nomadtält. Även allmännare kringflyttande person. När gav de sig av? Vart då? Vem följde dem? När blev du tvungen att ge dig av? Vart tog du vägen? Vem fördrev dig? Vad fick du lämna? Vad fick du med dig? Musiken tog dem med sig. Musiken är med. Välkommen slår dig ner. Vi är på genomresan.